Jätteroligt att få komma hit. Ja, precis som du sa här så är jag här för att presentera det här forskningsprojektet. Museer som integrativa arenor, nya perspektiv och inkluderingsmetoder. Det här projektet är precis avslutat och det har varit finansierat av AMIF som är EU:s fond för asyl, migration och integration. Och det har också varit finansierat av Malmö universitet. Migration är ju inget nytt fenomen, men vi lever i en tid då migration och mobilitet ökar i betydelse. Och det här påverkar samhällena och det påverkar också samhällenas institutioner. Och museerna är ju en av samhällets institutioner. I det här projektet så har vi undersökt hur museer kan förbättra sina representationer av migration. Eller med andra ord, hur museet kan bli bättre på att framställa frågor om migration. Vi har också tittat på om museer kan och i så fall hur bidra till samhällsintegrationen. Det här projektet har jag genomfört tillsammans med två av mina kollegor, Maja Povrsanovic-Frykman och Peter Bevlander. Och de är båda professorer på Malmö universitet. Inom det här projektet så har vi producerat eller tagit fram den här boken, Museums in a Time of Migration. Utöver den här boken så har vi också gjort några pilotstudier tillsammans med personer som har migrantbakgrund. Och det är i första hand nyanlända vi har arbetat tillsammans med. Resultatet från de här pilotstudierna finns inte med i boken utan de redovisas istället i ett utbildningsmaterial som vi har tagit fram och som riktar sig till personer verksamma inom museisektorn, kanske också kultursektorn och frivilligsektorn. Här idag så jag har tänkt att ge en kort inblick i boken och bokens olika teman och kapitel. Och därefter tänker jag säga någonting mycket kort om de här pilotstudierna som vi har gjort också. Den här boken är ett resultat från en konferens som Malmö universitet arrangerade tillsammans med Malmö stad. Syftet med den här konferensen, man kan säga att det var att anlägga någon sorts vetenskaplig grund till ett eventuellt framtida museum om migration och demokrati här i Malmö. Talare på konferensen var både forskare med intresse för just den här frågan om museer och migration, men också museichefer och intendenter. Så i den här boken så kombineras texter av både forskare och praktiker. Boken är också flervetenskaplig. Den innehåller bidrag från historiker, etnologer, sociologer för att nämna några av de olika disciplinerna som är representerade. Den innehåller också flera olika teoretiska reflektioner men också intressanta fallstudier från många olika platser i världen. Vi blir i boken till exempel introducerade till museer i USA, i Storbritannien, Tyskland, Sverige, Danmark, men även Katar och Sydafrika. Boken inleds med en diskussion om just museer och migration. Och därefter så är boken uppdelad i fyra olika avsnitt. En som handlar om museers roller, en som handlar om museers representationer, en om samlingar och en om samarbeten. När det gäller museernas roller så kan man säga att de här rollerna har förändrats över tid. För under 1800-talet så var det många museer som bidrog till olika både liksom koloniala och nationella projekt. Till exempel genom att skapa föreställningar om nationell homogenitet. Idag så är museernas roller betydligt mer komplexa. Historieskrivningen är betydligt mer demokratisk och fler perspektiv och röster får plats på dagens museer. Det handlar inte längre bara om nationen och om kungar och krig, utan museer är så mycket mer idag. Och i boken så finns tre kapitel som behandlar museernas förändrade roll. Vi har ett kapitel av sociologen Peggy Levitt. Och hon beskriver hur museer idag på något vis balanserar mellan att skapa nationellt och kosmopolitiskt inriktade medborgare
Och hon menar att det ser lite olika ut på olika platser i världen. Och hon illustrerar också från många olika museer i världen. Boken innehåller också en utförlig presentation av två i sammanhanget intressanta museer. Det ena är The National Museums of Liverpool. Och det här museet innefattar också The International Slavery Museum. Men sen så har vi också ett annat museum som vi ser på bilden här, och det är The District 6 Museum i Kapstaden. På många sätt ser de här två museerna olika. Museet i Liverpool är ett stort museum med ett nationellt uppdrag. Och det här museet i Kapstaden, det är en gräsrotsrörelse som man kan säga arbetar underifrån för att vi inte ska glömma vad som hände under apartheidregimen. Men trots de här skillnaderna mellan museerna så finns det också många likheter. Till exempel så belyser båda museerna frågor om ofrivillig migration, om rasism och mångfald. Och det här är också två museer som har tagit en aktiv ställning att de vill bidra till social och politisk förändring i samhället. I den andra delen i boken behandlar vi museets representationer av migration, eller museets framställningar av migration. Och tidigare forskning har visat på att det finns problem, i alla fall till viss del, med hur museer framställer både migration och migranter. Allt för ofta så fokuserar museerna på etnicitet, på migranternas etniska bakgrund. Och det här riskerar att leda till stereotypisering och också exotisering av migranter. Och ett annat tillkortakommande är att även om migration, det vet vi ju, att det är ett gränsöverskridande fenomen. Men på museerna så kanske det ofta ramas in i en nationell berättelse. Så vad migranterna gjorde innan de kom till ett nytt land och de kontakter som man fortfarande har kvar med sitt hemland är berättelser som inte alltid berättas. Fokus ligger istället ofta på integrationen i det nya landet. Och det är absolut inget fel att prata om integrationen i det nya landet, för det är viktigt. Men det finns alltså fler berättelser som man skulle kunna lyfta fram. I vår bok så gör Maja P. Frykman en granskning av några av de begrepp som ofta används i samband med framställningar av migration. Och det är då begrepp som kultur och etnicitet. Hon menar att man ska undvika vad hon kallar en etnisk lins. Att man ska undvika just det här fokuset på migranternas etnicitet. Hon kommer med andra förslag på vad som kan vara intressant att lyfta fram. Och ett förslag är just att man kan berätta om orsaker till migrationen. Det här kapitlet som Maja har skrivit är teoretiskt. Sen följs det kapitlet av ett kapitel av historikern Alistair Thompson. Och Alistair Thompson, han har ett fokus på muntlig historia. Och han argumenterar för att migranters livshistorier kan bidra till vår förståelse om varför människor flyttar. Och han menar också att de här livshistorierna kan ge liv till museers utställningar. Men, säger han, att om museer är intresserade av mer komplexa livshistorier så räcker det inte med att ett museum gör en intervju. Utan man måste göra flera intervjuer över en ganska lång tidsperiod. För vad en person säger första gången man blir intervjuad kan skilja sig åt från det man säger lite längre fram. När man kanske har fått förtroende för den som intervjuar och när man har fått möjligheter att reflektera kring sina egna livsval. Jag har själv bidragit med ett kapitel i den här boken. Och det här kapitlet handlar om ett rollspel om att befinna sig på flykt. Det här rollspelet var skapat av Länsmuseet i Kalmar i samarbete med Länsteatern också i Kalmar. I det här kapitlet så diskuterar jag både förtjänster och problem med rollspel av det här slaget. Jag var med under själva rollspelet och sen så åkte jag ut till skolorna och gjorde fokusgruppsintervjuer med ungefär 50 elever som deltagit i det här rollspelet.
Och det positiva med rollspelet var att eleverna som hade deltagit uttryckte empati med flyktingar. Men det fanns också en tendens att se flyktingen bara som ett offer, som någon slags frusen identitet. Den tredje sektionen i boken behandlar museers samlingar. Och här har vi ett kapitel av Fredrik Svanberg. Och han argumenterar för att museer kan använda sina samlingar på ett nytt sätt. Han menar att museer kan berätta en mer global historia än vad man gör idag. Men då måste man också berätta vad de föremål man har i sina samlingar och som man visar på museerna, var de är tillverkade och hur de här föremålen har förflyttat sig i tid och rum. Boken innehåller också ett kapitel av historikerna Malin Thor Tureby och Jesper Johansson. De gör en kritisk reflektion över Nordiska museets insamlingar av berättelser av migranter och etniska minoriteter. Och de argumenterar också för att det är viktigt att museer idag inte bara ser sig som insamlare av ett kulturarv, utan att de också ser sig som medskapare av vad vi i framtiden kommer att betrakta som kulturarv. Det här kapitlet följs av ett kapitel av etnologen Dragan Nikolic. Han diskuterar ett dokumentationsprojekt som tre museer i södra Sverige tillsammans med en universitetsinstitution i Lund gjorde under den akuta flyktingsituationen under hösten 2015. Och Dragan lyfter fram att om museer är intresserade av att dokumentera sin samtid på det här sättet så måste man agera snabbt. Och han lyfter också fram att det är väldigt viktigt att hela tiden ha ett etiskt förhållningssätt när man arbetar. I den sista delen i boken så behandlas museers samarbeten med personer med migrantbakgrund. Och det första kapitlet är skrivet av Bernadette Lynch. Och hon anlägger en kritisk blick på museernas inkluderande arbete och menar att museer i större utsträckning än vad som görs idag borde adressera problem som många migranter möter i sin vardag. Problem som rasism, diskriminering och arbetslöshet. Hon menar att museer ska inte vara rädda för att ta i de här frågorna. Hon efterlyser också mer självreflektion hos dagens museer. Och just den här bilden är en bild från ett projekt i Berlin som hon lyfter fram som ett positivt exempel där museer faktiskt anställde personer med migrantbakgrund som guider. Och på så vis så gav man också erkännande till deras erfarenheter och kompetens. Slutligen i boken så har vi ett kapitel av Parvin Ardalan. Och Parvin är Malmö stads första fristadsförfattare. Och hon beskriver det projekt som hon själv var med och initierade här i Malmö för ett antal år sedan. Och det här projektet syftade till att synliggöra invandrarkvinnors berättelser. Det här projektet var ett samarbetsprojekt där mer än 500 invandrarkvinnor deltog. Och syftet med projektet var också att de här personerna skulle bli aktiva deltagare i att berätta sina egna berättelser. I boken så kan ni läsa mer om både de förtjänster som fanns med det här projektet men också de problem som projektet stötte på i sitt möte just med museisektorn. Det här var en kort introduktion till boken. Som jag sa tidigare så utöver boken så har vi också arbetat med att vi har bjudit in personer med migrantbakgrund, speciellt nyanlända till museerna. Vi har också arbetat med fokusgruppsintervjuer där personer med migrantbakgrund får ge sin syn på vad museer bör ta upp i sina utställningar om migration. Och vi har haft flera olika samarbetspartners i det här arbetet, mestadels folkhögskolor och studieförbund. När det gäller de här intervjuerna så kan man säga att våra deltagare menade att museer ska lyfta fram hur det såg ut i deras hemländer före kriget.
De vill också att museer pratar om orsaker till flykt, den långa och svåra resan och även problem och möjligheter som finns i det nya landet. Såväl museibesöken som intervjuerna var mycket uppskattade, för det visar vår utvärdering. Inte minst så uppskattade deltagarna att vi vid ett tillfälle besökte regionmuseet i Kristianstads magasin där museet förvarar sina föremål. På det här sättet så fick deltagarna en möjlighet att man kan säga kika in lite bakom kulisserna. Och de fick här också möjlighet att välja ett föremål och berätta om varför de tyckte att det här föremålet var extra intressant. Och här kan jag säga att vi fick ta del av många intressanta och också rörande berättelser. På det hela taget så fick vi en bra respons från våra deltagare. De menade bland annat att de i det här arbetet, eller vårt projekt, fick öva svenska. Att de fick kunskap om den plats de kommit till. Och merparten ville också besöka museet i framtiden. Våra resultat indikerar alltså att museer kan bidra till samhällsintegrationen, inte minst genom att arbeta med vidgat deltagande. Och jag skulle kunna prata länge om det här, men det finns det inte tid för idag. Jag får istället hänvisa till vår bok. Man behöver ju inte köpa den, vi är på ett bibliotek, man kan låna den. Och jag vill också hänvisa till vårt utbildningsmaterial. Här idag så tänkte jag avsluta med några omdömen som vi fick av våra deltagare efter just ett museibesök. Och det här museibesöket var ett samarbete mellan våra deltagare, oss forskare, ett museum och ett studieförbund som bedriver SFI-undervisning. Och här kan ni se lite, och i stort så kan man säga att man verkligen uppskattade besöket, man ansåg att man övade svenska och att man fick möjligheter att lära sig om den plats som man har kommit till. Tack så mycket. Mm.